Som ni förstår så är internationell rätt komplicerad. Vi måste ändå ta oss an det här på något sätt. Och för att kunna studera det så ska vi börja med att konstatera att man kan lösa det här problemet med rättslösheten i en allt mer global värld på lite olika sätt. Ett sätt är det vanligaste kanske med att man har så kallade internationella konventioner som reglerar förhållandet mellan staterna då. Och de här är vanligen inte att betrakta som en lag direkt, utan man kan säga förhållningsregler som för att de ska bli effektiva så bör de införlivas i den egna statens nationella rättssystem som en nationell lag. Först då blir det riktigt effektivt. Ett alternativ är överstatlig lagstiftning, fortfarande ganska glest med sådan. Och det har ju mycket att göra med att det saknas kanske en effektiv auktoritet att utkräva ansvar för om man bryter mot överstatlig lagstiftning. Vi kommer titta på längre fram här och se att EU är en sådan auktoritet och som Sverige påverkas starkt av. Och ni ser här förordningar utfärdade av EU bindande för medlemsstaterna som ett exempel på överstatlig lagstiftning. Kommer också titta på Europeiska konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna och på vilket sätt det kan anses vara någon form av överstatlig lagstiftning. Men vi lever fortfarande kvar i det här problemet faktiskt med att det mesta löser vi med internationella konventioner och att de blir lite tandlösa om det saknas en auktoritet som kan utkräva ansvar på ett effektivt och bra sätt.